Han Rasmus i hagarna är liden och löjen, sajen i kläno och har små glirande blanka ögon. Håret är flisigt, skedje är stubbigt, skaddeln rokar sig och lipporna är lite i ro. Han heter med det, han Rasmus, han går mycket smådrösa med sig själv. Især när det är något som ligger han stärkt på hjärta. Så läser nu, han är på väg och ska denna laura i Larsamyra. I fina blå skummingsykt, nettopp så sol siger över Säres hejo och blänke och gyddle hittet måne. Nu går det denna laura. Rätt och bent, så är det gjort. Du vet att glida hälsa på henne och tacka för sist. Träffar jag henne i tunen så ber hon mig väl in och träffar jag henne inne kan väl det vara lika så grejt. Men så ber hon mig väl till sedes då och så ser det mig. Så är det gjort. Så lyder det väl vara jag som teger ordet och drös om vera och spör inte hos hur lever och kan ju bala med någon om dagen. Så är det gjort. Så tänkte jag att jag renner iväg och spör om det inte är tjågesamt och går slik enslige och dodla. Uden man kan jag visst utlägga till, så är det gjort. Och så lite om lite så kommer jag in på det med rätt eller ska komma in på. Rätt som det är så är vi i dröse om kärlighet och den ting. Och då vet du det väl inte så länge för rutin upp helt skulle man tro. Får nu se hur du teker det. Inte kvart radle går. Får göra det, ja. Så drös jag om det som huvudet eller ser det virka gott nog på henne. Och så kör jag till och spör om hur vill ha mig. Eller om jag kan få henne. Eller hur det kan hon fadla sig med spörsmålet. Så är det gjort. Så kan hon säga ja, är så hur vill. Och det ger hon nog. Så är det gjort. Då är det snart för att nämna dagen. Jag kan gå till prästen och greja med lysen, jo. Så rätt så det är att föra vid ord av, så är med långa gifte, Laura och jag. Så här är kona som jag skulle ha haft för länge sedan. Men har det varit en gång så är det inte något att säga på det om det varit sent. Det är bättre sent än aldrig. Och det är väl och bra när det varit det. Så är det gjort. Om ett år eller två eller längre har vi både vågga och det som ska vara ena kan jag annat tänka mig. Och så maska är med mitt och hur Laura baska med sitt. Jag är ute och hur inne. Och så går år. Ja, men sann, gilt ska det värta och se till färarna kostar laga sig. Värta det så det ska så får man nog fler i båden. Inte gott att veta saure. Och får med dig så har med dig. Och så växer det väl till ett kvart, får man tro, så är det gjort. Är äldsta barn en gutt, så ska han hjälpa mig på jord. Och då kan man få skick både på den ene vodl och den andra. Det ska vara ordna och greja då. Jo, det tror jag. Flera kyr kan man få i fjol, så mer mjölk värt är det. Lyngmark jo kan man få syne med gaudyrka upp, så är det gjort. Men, la mig nu tänka mig om. Stövda på lite här. Nu är jag snart helt framme med husarna. Jag känner mest det som stök i mig. Sett hur vart det sinte? Och hur ska vara ljus eller sinte? Nå, hur är sinte? Ja, det har jag hört. Och själv om hon inte vart det sinte nå, så kan du värta arge och idle och syna sig så är trådlare först Egypten mina? Vad ska jag då göra? Då ser det fint i Glepså. Men jag inte ska tänka på det ännu i stund. Jag väntar så länge. Så värter det inte stort längre om det värter något längre. Vad menar du, Rasmus? Ja, väl, ja. Jag tror med snurat det är... Så är det gjort.